Då är här dubbel ett uppropad och vi har Täbyparet som kommer först till banan. Mattias Svigart och Niko Ruponen. Där Mattias har vunnit sin match hittills och Niko har förlorat sin första match. Som sagt, helt avgörande här. Får vi se om Niko Ruponen kan gå in med lite positiv inställning i den här dubbeln då. Och Sakte Kusuma såg ju ut att vara riktigt illa ute i matchen mot unge Daniel Ojajar. Han hade två matchbollar mot sig avgörande vid ställningen 10-9. Men lyckas vinna det med 11-10 avgörande sättet. Så att om Daniel Ojajar spelar säkert på toppen av sin förmåga, men frågan är ju då hur bra form Sakte Kusuma är och hur bra form Niko är efter förlusten där i mixten. Det är väl där vi kan se. Mattias vet vi såg ju stark ut här i singeln och han ser ju inte sliten ut efter den, så att han kan nog gå på bra i offensiven. De vill väl naturligtvis ha konstellationen med Niko fram som playmaker och Mattias som bombare från bakplan. Kista-paret är lite mer allround. De har väl ingen direkt favorit bak fram uppställning, utan där är nog båda båda ganska lika i bak och framspelet. Kanske så att den nya Kusuma är den som är lite vassaste dubbelspelen och playmaken där, och Kusuma är mera arbetshästen i konstellationen där. Och vi är på väg att börja när Kistas coach Tauno Tooming ger spelarna sista råden inför matchen. 10 cm bak. Mina damer och herrar, på min högra sida Täby representeras av Niko Ruponen, Mattias Svigart. Då börjar Kista att serva 0-0. Representerat av Sandy Dharma Kusuma. Hela matchen avgörs nu. Sakte Kusuma servar till Niko Ruponen. 0-0. Spela. Mm.
Där går Sakti runt på den så han kan slå en forehand, vilket är ett bra att hinna runt på de flacka. Och en ramträff där som ställer Kusuma helt. Ett lika. En ramträff i nät och Niko slår på racket. Där kommer de in i sin favoritkonstellation när Niko går fram och avgör. Stenhård smash mellan Täby-spelarna avgör för Kista. En inte lika hård serv i nät. Försöker Kusuma lägga den till korridoren men missar. En poängledning till Täby. Här gör han sin fint igen. Den här gången är Niko med. Man missar ändå. Där hinner Sakti Kusuma inte med ut i hörnet. Och Täby-ledning. Och Niko svajar lite igen. Han har inte riktigt sett ut att vara sig själv här i varken i mixten eller i början av dubben här. Och missar igen. 6-5. Ett kort lyft på Mattias. Serven är 6 lika. Oftast en dålig taktik. Där Niko bra med i häng i sidled. Bra duell där som Täby-paret går segrande när krutrötten har lagt sig. Förlivrar sig sakti och vi har en tvåpoängsledning till Täby. Där sänker sakti tredje gången gilt. Kommer lite närmare nät för varje smash. Och till slut så är det omöjligt för Niko Ruponen att få tillbaka bollen. En swipserve som sitter perfekt. Som inte Niko är med på. Provar igen med en swip. Men Mattias är snabbare. Och ger Täby ett överläge i den bollen istället då, så att det är skillnaden på fotsnabbheten där som, och där gör Niko ett väldigt dåligt halvhårt flack som går över nät som är. Jag trycker Dharma ut den. 10-9. Och Mattias servar för att skaffa sig en pausledning. Men försöker vara med där. Det är ju så viktigt att hinna på de där bollarna i de snabba duellerna. Men han hinner inte riktigt med där och det blir ramen som får ta den. Oj.
Där är Sakti extremt sen fram på den. Men hans partner redde ju upp det där med bravur. Där Makusuma spelar bländande i den bollen och plockar hem den för Kista som därmed tar pausledning i första set, 11-10. Om antalet coacher är proportionellt mot kvaliteten så är Täby på god väg att ha två goda herrar som ger råd inför spelstarten i andra halvan av första set. 11-10 spela. En nätrullare från Täby, men det hjälper inte ändå, för den reaktionssnabba indonesien är med på det och verkligen imponerad av Dharma Kusuma här som där servar ut på längden, för den är rätt i sidled men lite lång. Och bra häng där och det är skillnaden här mellan paren än så länge. Det är Dharma Kusuma som verkligen har fått igång sitt spel här. En liten match i matchen här. Det är både Sakti och Nico svajar lite och medan Vigart och Dharma är de som står för säkrare spelet här. Och där missar Nico igen. Och som sagt, det är lite... Det är nog nyckeln till vem som får igång sitt spel bäst av Sakti och Nico här. Vem som kommer att vinna matchen. Över 13-14. Väldigt smart spelat där av Kusuma som trycker den rakt. För det är ju ofta så att Mattias där instinktivt går lite mot mitten och blir då helt sårbar på den raka trycket där. Där är Mattias bra upp efter det lite korta lyftet. Och vi har 14-15 ledning till Kista. Lyfter Sakti Kusuma ut den på längden och vi har dött lopp 15-15. Jag gör Dharma felbedömning och tror att den ska gå ut, men den sitter perfekt. Där är Dharma bra med sidledsförflyttningen vid nät. Och vi har 16-16. Fem bollar till set. Inte för mycket vilja i den diagonala. 17-16. Thank you.
Den här smashar Saktikusuma ut den. Efter att enormt bra plockar av Dharmakusuma. Men ledning alltså Täby. 2 poäng, 18-16. Och här är en väldigt viktig poäng för sättet. Och där är en perfekt retur via nät som ger en poängs underläge till Kista. Missar en backhand tryck. Där vet jag inte, Nico kör ett luftslag, missar bollen helt. Och en relativt hög serv som var enkel där, men Nico förivrar sig lite, slår lite fel där och slår ut den på längden. Det är ju 19 lika. Där gör Nico desto bättre, perfekt längd och hittar hörnrutan. Sätt boll till Täby. Och lite tveksamt, där borde nog Kista ha avgjort innan där, men på något sätt så är de lite för snälla och Täby håller nästan på att vända den bollen, men vi har 20 lika läge. Där förivrar sig Dharma som har den poängen men försöker lägga den för långt ut i hörnet där och slår ut den istället. Sätt boll igen till Täby alltså. Och den sänker Nico efter en kort block. Och 2-20 alltså till Täby i första set. Täby har alltså skaffat sig ett bra läge för att få 2 poängs med sig från den här matchen. Det gäller bara att knipa ett set till så är de där. Båda lagen har ju som sagt säkrat en poäng i matchen, men det är ju viktigt att både för att ta hem segern i matchen och ta hem den där extra poängen. Så det är ju precis så jämnt som man kunde ana också i den här dubben. Så en ska man nog inte ge slaget förlorat för Kista heller. Det kan vända fort det här i dubbeln. Det finns väl en möjlighet nu att Nico framförallt kan slappna av lite efter första set där och komma in i rytmen och spela upp sig lite här efter den tveksamma inledningen. Och vi ser ju redan där att Nico verkar spela med lite mer självförtroende i det här sättet. Och det bådar ju inte gott för Kistas del. Nätrullare där. Och där vet jag 17 vad han gör. Han försöker finta och dumma till det. Så blir det poäng till Kista. Där är Dharmakusuma bra med på nät. Jobbar Nico på bra bakåt och håller överläget
och inte blir överspelad på servern. Mitt emellan, missförstånd mellan tv-spelarna och vem som ska ta den, och det blir att ramen tar den. Där spelar Nico väldigt stabilt och bra framme vid nät. Ger Täby ledning 4-3. Bra power, rock smash av Mattias. Och Täby ser ut att kunna dra ifrån lite här. 6-3. Kommer nerverna här i serveturen. Och Saktikusuma lyfter ut den. Hinner Täby inte riktigt med. 3 poängs underläge nu för Kista. 5-7. Kommer man lite på defensiven och kan inte hålla emot. Kort och snett. 8-5. Där är Darma bra uppe på den bollen och bra power. Han drog sin patenterade servetur-fint där, men Nico har börjat läsa den nu och går instinktivt ut lite mer i hörnet där när han kommer, så att han hinner med. Där är Darma Kusuma bra med i flacken och går ner i knäna och avgör den. Jag trycker sakta ut den i sidled. Bra duell det där, som tyvärr avslutas med en miss av Kista. Riktigt bra smash där av Mattias som ger Nico ett guldläge som han inte förvaltar. Där gör Mattias samma fint tillbaks på indoneserna som de ofta gör. Och Nico är bra med på den. Den var nog lång den där serven, men Kusuma tar den och avgör själv med smash. Så sättet står och väger här med en poängs skillnad. Stark defensiv där Darma Kusuma lyckas hålla bra längd trots hårda smashar och hålla bollen vid liv, och till slut missar Täby-paret. Och en grym diagonal ger Kista ledning 11-10 i andra set. Och coacherna går in. Eto Heino nu som ger indoneserna råd på finska eller indonesiska eller engelska. Vi gissar på det sista. Täby kör sin dubbla coaching. Kanske kör en
en punktmarkering av spelarna i coaching så att man kan coacha de bägge. Det är ju... Bana 4, 20 sekunder. Bana 4, 20 sekunder. Som sagt, viktigt nu är att få en bra start efter pausfilen eftersom det bara skiljer en poäng. 11, och Kista måste naturligtvis ta hem det här sättet för att inte förlora matchen. Riktigt bra duell där som avgörs av Kista på det. Det börjar höjas nivån här och mycket mindre missar i den duellen. Bra dubbel där. Där missar Mattias på backhanden. Flack lång. Där vänder Kista bollen, men lurigt slag av Mattias gör att Täby får poängen där. Där ser vi den igen. Bra taktik där generellt. Att när man går upp och ska döda där, drar den rakt istället för att dra den i mitten där, som ofta är det naturliga slaget när man ska döda. Men det raka är ofta det effektiva sättet att avgöra där i dubbel. Och Nico bajsar bort den där poängen, får man väl säga. Försöka hålla och finta och missa lite. Försöker göra lite för yviga rörelser ibland med vid nät där och... Det är ju naturligtvis spektakulärt när det funkar, men det får man inte ha osäkerhet i de slagen. Då förlorar man matcherna. En grym dropp som tar en bit innanför servlinjen med en extremt bra vinkel. Och Kista har verkligen skaffat sig ett bra läge här i andra set. Och där missar Nico igen. Nico ser inte stabil ut. Han måste få igång sitt spel här om inte Täby ska förlora den här matchen. Det ser ut lite nu de sista bollarna som Kista ofta kommer i en bra uppställning med Sakti Kusuma bak och Darma fram. Så att jag antar att det är väl deras idealuppställning då. Och där tar Mattias ramträff diagonalt som blir otagbar. Okej, vi har 3 poängs underläge nu. En perfekt lagd Mattias som inte nås av Kusuma. Och vi har en 2 poängs underläge nu när Täby börjar jobba sig tillbaks. 16-17. Och nu bara 1 poängs skillnad alltså. Det är jämnt så det förslår. Och där missar Darma. Och vi har helt lika. Lite upp och ner här. Först så spelar man riktigt, riktigt bra. Och sen har man missat ganska många rad på Kisa-sidan.
Och där spelar Nico perfekt i nät. Det är mindre perfekt. Han förivrar sig och slår en ganska grovt i nät. Och här kommer en swipserve som Nico klarar av, men han är i obalans och den diagonala flacka plocken är ingen hemma på. Det här är en fin känsla av Nico som rullar den på nät. Och vi har svett på banan som behöver torkas för att inte skada sig. Och halkvarningen. Så helt jämnt 19 lika och det är precis lika jämnt som i första set. Så frågan är, kan Täby göra om det hela? Där slog Täby-paret ihop. Men bägge racketerna verkar ha hållit i alla fall. Och vi har sett boll för Kista här som kan ta sig fram till ett tredje avgörande. Där. Den över 20 lika. Håller Täby i offensiven och Mattias avgör. 20-20. Viktiga bollar nu. Där är Nico med och höjer sig i de här viktiga bollarna. Nu är matchboll Täby som kan gå fram till 4-3. 21-20. Och Nico servar för matchen. Och igen den klassiska smashen mitt emellan spelarna. Och det avgör till lika läge. Ännu en matchboll för Täby alltså. Dörren över 22-21. Nätrullare. Och Kista plockar hem den energi nu. Och nu gäller det verkligen. Det är roligt här att se att spelarna taggar till här nu. För det är varje poäng nu som är livsviktigt. Och ännu en miss och matchboll till Täby. Så Nico servar igen för matchen här. Och där avgör Täby matchen efter en riktigt bra sista boll. Och Täby vinner alltså denna elitseriematch med 4-3 mot Kista. Och får där med alltså med sig 2 poäng i matchen. Och Kista tar en poäng. 2 raka, 24-22 i avgörande i andra set. Och 22-20 i första. Kan inte bli jämnare i dubbeln där. Men som sagt, Täby är starkast när det gäller och 4-3 till i matchen. Så vi tackar för oss här från Kista och vi får be att återkomma när nästa hemmamatch sker här. Tackar för mig.